Allra närmast människorna bodde tomtegubben. Han bodde ofta i ladan eller lagården. Och det var tomten, om han trivdes, som såg till att det alltid fanns hö och ge till korna. Att det alltid fanns säd att mala till mjöl och baka bröd av. Men då skulle tomten ha gröt varje kväll. Inte bara på julnatten som man hörde det säga. Varje kväll skulle tomten ha gröt. Och ni vet, alla övernaturliga väsen, de sov ju på dagarna. Så att på kvällen när tomten äter gröt, då blir hans frukost. Det ska han äta för att kunna orka jobba sen hela natten. Och allra helst skulle det vara en smart klick på gröten också. Fick tomten det, då trivdes han och jobbade bra och såg till att det gick bra för gården. På ett ställe hade de en dräng som fick för sig att han skulle skoja lite med tomten när han bar ut grötfatet på kvällen. Så när han bar ut fatet så tog han skeden och så lyfte han på gröten och petade in smörklicken lite grann under gröten så att den inte syntes. Då ställde han tallriken på det vanliga stället i lagern och gömde sig bakom en högbal för att se vad tomten skulle säga när det inte var något smör på gröten. Då kommer tomten. Yrvaken och knuggade sig ut. Tomten har ett förskräckligt morgonhumör. Fann sig att det inte är något smör på gröten. Va? Ingen smör på gröten. Tomten så arg som vrider nacken av den finaste korn som står i lagern. Och sen sätter han sig under protest och slevar i sig gröten. Fortfarande ilsk. När han kommer till slutet på tallriken, vad får man se där? Smöret förstås. Det har ju smält för gröten var ju varm, men det fanns ju smör i alla fall. Då skämdes tomten, då ångrade han vad han hade gjort och ville ställa allt till rätta igen. Så han tog den döda korn på ryggen och bar iväg till grannens lagård. Tomten är förskräckligt starka fast de är små. Det fanns inte någon likadan ko i den lagården. Så han gick vidare till nästa lagård och till nästa lagård. Genom 7 socknar sprang tomten med den döda korn på ryggen innan till slut hittade en som var precis liknande vid nacken. Då slägde han den döda korn i båset där och ledde hem den levande och hoppas att ingen ska märka skillnad. Så den saken kunde hända på nätterna när folket i gården låg och sov och trodde att allting var frid och fröjd. Men det här är tron på tomtar förklarar väldigt mycket av annars oförklarliga saker inom jordbruket. Varför har grannen fortfarande hö i sin lagård när mitt hö är slut? Varför mjölkar grannens kor fortfarande när mina kor har slutat mjölka? Ja, det är antagligen en tomte som springer och flyttar hö och sed mellan lagårdarna på nätterna. Ett bra sätt att förklara annars svårförklarliga. Man slog höet mycket senare förr i tiden. Efter midsommar var det vanligt. Höet var högre, gräset var högre, men näringshalten var mycket lägre. Och även om man hade hö kvar på vårarna så var det ingen näring kvar i de stråna. Så att det var klart att korna slutade mjölka. Och grannen kanske hade varit smart att ha höet lite tidigare när det hade mer näring i sig. Och hade därför kor som fortfarande mjölkade. Jag tror ni kanske har hört vad namnet tomte kommer ifrån. Det är samma ord som gårdstomt. Tomtegubben är alltså gubben som råder över gårdstomten. Som, så att den rättmätiga ägaren av gården.